Best for Soil varmkompost. Praktisk information. Hej! Jag heter Alfred Grant. Denna Best for Soil-video ger en introduktion till tillverkning och användning av varmkompost. I slutet av videon finner du ytterligare information om dessa ämnen. Se även de andra Best for Soil-filmerna om kompost och andra jordhälsorelaterade ämnen. Komposterat organiskt material, eller COM, är en produkt som är resultatet av mikrobiell sönderdelning av organiskt material med syre tillgängligt. Beroende på komposteringsmetoden, storleken, processens intensitet och råmaterialet kan många olika sorters kompost av olika kvalitet produceras. Termofil kompost, även kallad varmkompost, är den vanligaste kompostprodukten. Den kan produceras i olika skalor, från små högar som vänds för hand, upp till traktordrivna eller till och med stora automatiska kompostanläggningar. Varmkompost bör nå temperaturer från 60 till 65 grader Celsius under flera dagar i hela högen. Denna temperatur hjälper till att döda och inaktivera ogräsfrön och smittämnen i komposten. Kompostproduktionen lyder under olika regler i varje EU-land. Dessa föreskrifter skiljer sig också åt beroende på omfånget och råmaterialet samt risken för förorening, till exempel för ytvatten och grundvatten. Den perfekta platsen för kompostproduktion beror på ett brett spektrum av hänsynstaganden. Bortsett från att du ska följa lokala och statliga bestämmelser är det huvudsakliga beslutet du måste fatta att kompostera antingen a. på en förseglad yta, där du kan kontrollera och samla avrinning och där du kan arbeta under våta förhållanden, eller b. direkt på markytan. Du bör vara medveten om kostnaderna för tillgänglighet och transporter, men också utsläpp från komposthögen som lukt, damm och föroreningar och deras potentiella påverkan på den omgivande miljön. Tillgången på råmaterial i ditt område är avgörande om du vill producera egen kompost. Den viktigaste parametern är kolkvävekvoten i materialet. Gödsel fungerar ofta för sig själv, särskilt om det ingår koldominerat material som halm och strö. För andra materials räkning måste man göra en startblandning. Allt levande kräver särskilda miljöförhållanden för att frodas. Detta gäller även de mikrober som producerar varmkompost. Tillgången på syre i komposteringshögen och ett fuktinnehåll på 60-80 är avgörande. För att hålla processen igång måste man ha tillräckligt med fysisk struktur i högen för att ge luften tillträde, men man måste nästan alltid också vända högarna ofta. Då kan man justera vatteninnehållet genom bevattning, men också kol -förhållandet, åtminstone i början av processen. Beroende på verksamhetens omfång krävs mer eller mindre teknik för att producera kompost av hög kvalitet. I lantbruksskala krävs en stor frontlastare för att bygga och vända högen, men också för att föra materialet genom en sikt. För spridningen krävs också en kompostspridare. För att vända komposthögen används ofta en 3 meter bred traktordriven kompostvändare. Det är en långsam process, så det bästa alternativet är antingen att traktorn har ett hastighetsområde på 200-400 meter per timme, eller så måste vändaren ha sin egen hydrauliska drivlina och förmågan att skjuta traktorn framåt i friläget. De flesta komposteringsmaskiner kan enkelt delas av flera jordbrukare, hyras eller så kan arbetet göras på entreprenad. Förutom att fokusera på bästa möjliga produktionssätt för materialet är det också viktigt att övervaka produktens kvalitet. Vi har en Best For Soil-video om detta ämne också. Det är viktigt att du informerar dig om lokala och statliga bestämmelser för kompostanvändning. De kan kräva vissa kvalitetsmått, men också föreskriva när man kan lägga på kompost och hur mycket, på åkrar eller i växthus. Beroende på verksamhetens omfång kan man ofta lägga ut komposttillförseln på entreprenad. Sådana entreprenörer har inte bara rätt teknik, som maskiner med däcktrycksjustering, utan kan också ofta hjälpa till med dokumentation av komposttillförseln. Kompostproduktion är en process som kräver mycket kunskap och en del erfarenhet för att man ska få en bra produkt. Om du vill ha mer information om kompostering så titta på webbplatsen Best for Soil, där det finns ytterligare resurser